Så, det borde väl räcka. Tre stackar för att komma upp dit. Undrar om det är ihåligt. No, what? Say what? Say what? Hej, hej, hallå, hallå och välkomna till min kanal här på YouTubes. Ja, nu är det dags för Minecraft igen. Jag hittade ett modpack, inte Minecraft-pack, som heter Crazycraft. Kommer från O-Gaming. Och det finns i Technic Launcher, om ni vill titta på det. Jag har lagt in en shader, så det ser lite fint ut här också. Och jag har spelat lite grann nu och upptäckt en boll. Det är massa bollar i luften. Och sen har vi Kraken spånägg. Som man tydligen ska kunna lägga ihop med en vattenhink. Så blir det en, oh no you don't, en kraken. Och den vill inte jag riktigt ta upp än. Men det finns två sådana i alla fall. Jag antar att det är en jättestor boss. Sen kan man spåna skelett. Och ja, finns det mer här då i modpacket? Det finns, som ni ser här, avstora typ drakar. Vi har blood magic, Stegosaurus och Dilophosaurus. Ja, precis, det är dinosaurier med här också. Oj, oj, oj. Bibliocraft. Plumbline. Ja, just det. Bibliocraft, så är Bions och Plenty världar. Såg någon avskolt förut. Extra Utilities brukar vara en standard mod. Det finns alltid med så här små grejer. Kanner, vattenkanner och sånt. Det är jättebra att ha. Jo, här! Hero Suits. Jag vet inte om man kan crafta dem här. Jag klickar på dem, men jag tror inte det går. Jag tror man måste spåna in dem med Creative. Men Mrs. Marvel finns. Wolverine. Spider-Man. Hulken. Massa coola grejer. Harley Quinn och grejer. Och sen finns det Harley Quinn Mallet. Hennes vapen där. Och inget av det här går som sagt att klicka på. Det finns även silverkista, fast de har ingen, liksom, ingen textur. Ah, ja. Barrels finns det. Och sen alla de här Orspawn med olika mobs. Mutant Skeleton Leggings. Ja, det där får vi komma till senare. Orspawn. Massa årspån överallt här. Det finns Caterkiller Jaws. Käkar. Lustigt. Det är alltså, ja, det är massa grejer som jag inte sett tidigare i något annat modpack. Mr. Crayfish finns såklart. Spider-Man pants. Spider-Man suit. Det här kan man crafta med cloth. Titta, då måste man ha Radioactive Spider. Coolt. Om man bara hittar spindlar så är det en spindel för varje sån här. Ja, det blir svårt. Vad har vi mer? Erebus finns med. Erebus-portalen är en ny värld man kan öppna upp. Massa äckliga insekter. Den gillar jag inte, den är fan äcklig. Fossils and Archaeology. Dinosauriemod antar jag. Sen har vi Jurassicraft, också dinosauriemod. Här har vi DNA Combinator, DNA Extractor. Ganska billig maskin. Men frågan är hur den funkar. Jurassic Craft. Oh, titta här! Helikoptrar och grejer. Fan, coolt! Det här var ju asbillig. Undrar om det går på något bränsle. Container. Fuel. Aha! Vad ska man göra fuel med kol? Coolt. Massa helikoptrar. Flygplan. Det här är ascoolt. Är det så här besprutningsplan? Eftersom det finns här bone meal i. Star Miner. Gravity Controller. Ooh. Ja, let's get cracking. Oj, det blev natt. Skit också. Jag behöver ju mat. Och jag hörde det där. Kluck, kluck, kyckling där borta. Det där från, jaha. En liten parvel. Aj. Jag har ju väldigt dåligt med liv. Men lite kyling kan få mig på bättre tankar. Jag antar att det här är inte de enda. Ja, just det, den har vi också, ja. Morph, tror jag heter. Man kan bli olika mods.
Hej San Creepen. Du får jättegärna försvinna lite grann från mig. Oh! Vad är det där för ljud? Bling! Kyrling, hur mycket har 4-5 kyrlingar? Ja, det duger ju till att börja med i alla fall. Jag hittade i alla fall lite sjö här och som sagt, det var bollar upp i luften. Sen hittade jag även ett tempel. Jag tror det kan ha varit... Ja, där uppe är den. Så dit vill jag ju gå såklart. Och utforska ett tempel. Det var speciellt moddat tempel, så ascoolt såg ut. Jag har inte varit där inne och kollat, men det finns säkert någonting ballt där inne. Så jag slår väl upp ett läger här, antar jag. Ta och sätter ut den där, så. Så tar vi hugg lite trä, som vanligt, i Minecraft. Jag har 4 poäng, där står det också. Points 4. Ingen aning. Allt är så nytt när det är så här nytt modpack. Och jag valde det här för att det verkar vara lite speciellt med... ja, det heter ju sånt Crazy Craft, så det är vad som helst ska ju hända, antar jag. Kanske finns så här olikfärgade djur och sånt. Han tar en så här enkel grej att göra som modskapare. Han bara ändrar typ en kossa så att den blir... Ja, det finns ju röda kossor, men gult kanske? Aj, Jesus! Vad är det där? Han har Pikachu-mask! Eller hatt! Jag vill ha Pikachu! Aj, jag är förgiftad! Nu fick jag Pikachu-hatt! Och jag överlevde. Jag måste... alltså... in. Du får... mata mig. Mata mig, spelet! Nej, nu kommer den. Nu kommer det zombies här. Mata mig! Jag vill inte dö än! Ah! Shit! Zombie using magic. Okej, här har jag varit förut, ja. Vad som helst kan hända i Chris... Ah, maff! Blev jag poisoned för att jag gick på någonting. Ta med bär. Åh, oh, mitt i natten ska jag hitta tillbaka till min death point där borta. Tråkigt. Slänger den hela bäret. Jag slogs mot en geting förut. Höll på att åka på riktigt mycket däng. Alltså det var ingen liten geting. Det var typ 3 gånger så stor som mig. En sån geting. Det hade as mycket liv. Nej, men här har vi ju röda kossor. Gula. Nej, det var en räv. Apple cow. Nej, det var ingen räv. Eller jag hade hatt. Ah. Hit. Ja, här är ju tempel. Aha! Då har jag ju lätt att hitta hit. Vi sätter en liten waypoint här. Tempel och kossor. Det blir skitbra. Så hittar vi dit. Tempel och kossor. Tempel och kossor. Det är jättemörkt. Aha. Nej. Nej. Nej, sa jag. Nej! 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 Aj! Jag kommer dö. Jag måste ner i vattnet. Jag kommer dö. Nu dog jag. Så bra gick det. Du har 2 death points, men jag ska ju till den som är längre bort, såklart. Tempel och kos. Nej! Nej, jag förlorade inte min första death point, va? Hörrni, spindlarna, snälla. Jag, inte just nu. Jag har nyss varit ute och bråkat med massa andra mobs. Ni kan väl bara låta mig vara en liten stund. Ah, Jesus! Ah, vad fan! Mamma! Ja, fan! Hej, Endermannen. Vem var det där nu då? Var det där? Sluta! Jag gillar inte det här! Flying Spider! Hörru! Fan i mig! Jag vill ha dina krafter! Har jag dina krafter nu? Just det, gud vad fan! Flying Spider, ska se. Där har vi en sån flyg... Flygfä. Här, Flying Spider. Kan jag flyga med den?
Nej. Men jag har ju den här, Firefly. You don't... Oh! Så. Åh. Oh. Här borta så stod jag ju. Här höll jag på. Här ligger min RIP UFO 6 sen jag. Så där. Nu blir jag stor och fin. Så. Kycklingen är redo. Nice. Nu ska vi bara göra ordning lite där och där och där och där. Och sen ska jag ha lite pickaxe där. Så där! Nu är allting bra. Låda! Kanske vore en bra idé. Vad vet jag? Lägger allt skit där i. Ja, så här kan det gå i Crazy Craft i alla fall. That's how Crazy Craft roll! Jag vet inte varför jag gick in i crafting bench för att... Heter det crafting bench? Nu har jag webbkameran i mitten så jag ser bara crafty. Men ni ser den på vänster sida. Skitsamma. Ni vet inte vad jag pratar om. Jag är dum huvudet. De här ser ju inte så snälla ut. Det kanske de inte är heller. Varför ska jag alltid bråka med mobs för? Man kanske får något coolt. Hur mycket liv har du? Du dör nu va? Nu dör du. Åh! Jag blev en lizard! Fan coolt! Roar! Fear me! Fear me mother truckers! I'm a lizard! Coolt. Väldigt kort. Åh, väldigt buggig i kista. Måste vara för shader packet. Jag vill inte vara den längre, jag vill vara mig själv. Det skulle vara coolt att se vad som finns i de här bollarna någon gång. Och jag ska ju upp dit någon gång, nu ska jag. Ja, slå mig till ro här vid... de här krokodilerna. Det tror jag är en bra idé. Krokodiler i röret. Där. Jag har lite med trä här. Jo, har vi kissel? Det har vi! Nej, det var carpenter. Men det funkar kanske. Carpenter är coolt. Men jag tror jag bygger ett vanligt blockhus faktiskt. En vanlig fyrkant med lite kister i. Som man alltid har. Då sätter vi hem här då. Waypoint. Hem. Här ska jag bo. Och sen... Vad fan? Var det inte groda? Frog. Jag vill bli en groda. Åh! Splattus! Slimeball. Nice! Kanske dags att odla lite här också, kom på. Swep, swep. Vad fick man där när man hade... Nej, var det man gjorde så? Nej. Var det en pinne man skulle lägga där i? Så blev det något konstigt. Nej, hur var det? Där! Ah! Stone... Ja, det är Mr. Crayfish! Stone path! Jag förstår. 3, 4. Alla byxor är då dyra. Äpple! Låter nice. Kan man göra äppelträd här? Apple tree seed. Okej, det var en annan sorts äppelträd. Wow! Shit! Det var ju asnice! Vilket jävla superträd! Jag är helt mållös, jag vet inte vad jag ska... Så mycket oväntade grejer som händer. Nu är det dag i alla fall, så nu slipper jag oroa mig för massa mobs. Ett tag.
Och den här gången borde jag göra ett hus faktiskt. Så att jag slipper alla äckla mobs. Där ja. Det var ju bra att veta. Att om man planterar ett sånt frö så... Men shit, det är ju här. Det är ju hela... Ett till äpple! Flera äpplen! Och en groda! Oj shit, vad äpplen det ramlar! Här kan jag få träd. Det här var ju mycket bättre än att plantera vanliga träd. Det är bara att det är så jobbigt att hugga sönder dem, men... Det bara droppar... Guldäpple! Coolt! Den lägger vi allt fint här i. Det här var en sån där äcklig getning jag slog på förut. Men de verkar snälla så länge man inte petar på dem. De på glider lite i vattnet. Nej men du! Han var snäll förut, jag lovar! Han var snäll förut! Mm. Okej, man ska alltså akta sig för allt som rör... Aha! Man kan byta! Vad förvånade han blev. Först trodde han var farlig. Och sen hade han en liten sån här säck med sig. Fan vad roligt. Och kaniner också. Ja, det här motbacken var coolt faktiskt. Det kommer så många konstiga grejer. Hej konstiga! Hej, det är kurre! Jag måste hitta en säng. Så jag kan få en spånplats här borta. Kan inte jag sån här... sleeping bag, nej. Bag. Bag of holding. Blind bag. Popcorn! Buttered and salted popcorn. Butter. Popcorn. Corn. Okej. Okay. Man kan alltså få corn. Och sen får man popcorn. Skulle Kim gilla. Hon älskar popcorn. Nej men jag håller på att dö en massa här borta. Vart var jag dog? Här var det. Plopp! Då skulle jag lika gärna kunna... Golden app. Gräv... Jag håller på med att trycka på kontroll. Det zoomar man med. Jag håller på att springa med kontroll förut i vanliga Minecraft. Crazy! Jo, jag skulle vilja ta mig upp till sån där boll. Och kika läget där. Så jag funderar faktiskt på om jag skulle göra det nu. Ja, men lägg av! Plumsa inte! Ta fram med mig äpplen ifall jag ska äta. Nej. Nej! Nej! Så kom inte hit! Skitstor larv! Det där är ju sinnessjukt. Den borta! Så, det borde väl räcka. Tre stackar för att komma upp dit. Ska kika läget. Jag tror att det bara är en... Jag tänkte att det finns någonting där inne. Utan det är bara en boll gjord av någonting. Det där ser ut att vara... Är det jord? Ja, jord är det kommen. Ja, det ser ut att vara. Här står det en liten flicka. Vad är ni för någonting? Girlfriend? Men... Va? Va? Emerald Ho. Vad fick jag där egentligen? Jag kan bli en coin. Jag kan bli ett mynt. Orspawn.com. Guide sneaks and new downloads. Alltså det... Ja, vad säger man? Det här var... Det var en märklig samling moddar faktiskt. Åh, jävlar! Det var vad fan! Sluta!
Det hemska ljud här. Jag gillar inte det här. Fy fan vad rädd jag blev. Ankan från iPhone. Fint. Titta, där har också ett hus. Förutom här, tempel och kossor där borta. Så har vi där också. Nej, vad fan? Ja, det är sådana Enderman-hus. Det har jag ju sett i ett annat modpack vi hade. Är det? Ja, det är fan jord. Jag undrar om det är ihåligt. No, what? Say what? Say what? Det är en planet! Say what? In my butt. Allt upp och ner. Och det här var det sjukaste jag varit med om. Åh! Fan vad coolt. Shit vad coolt. Nu är det rätt igen. Åh, vilken mindtrip. Men vad finns det här inne då? Glowstone. Wow. Jönster. Hör du? Så tätt i jönster. Vad är det här? Det här är ju själva liksom dekor på planeten. Men kan vi hugga sönder de här? Det kunde jag. Outer Star Core. Alltså gubben står på sidan. Så jävla cool mod. Star Miner mod. Det här har aldrig sett. Gravity Core. Inner Star Core. Gravity Controller. Det var det jag stack om förut, ja. Solar Wind Fan. Navigator. Navigator. Okej. Okej. Oh, det här var det coolest shit of all shits. From hell and beyond, and you better believe it, Mother Trucker. För att det här... Jag har aldrig sett något liknande i Minecraft. De vänder liksom upp. Upp och ner på mig. Vänder bort fysiken bara. Det här ska inte kunna hända i Minecraft. Den här kan jag inte ta med en sån. Jag kanske måste ha en diamant eller någonting. Men här... Nej, vad fan? Sluta. Där inne verkar det vara något svart. Vilket jag tror är själva kärnan i planeten. Det här hade jag inte alls väntat mig när jag klättrar upp. Jag tror det var en vanlig boll bara. Och så bara... Är det en jäkla planet? Där är en sån här emerald. Det är ju diamant och skit överallt här. Hur ska jag komma bort från den här förresten? Jag får typ ta mig uppåt här.
Men då kommer jag ramla ut igen. Kanske. Sådär. Alltså det här är ju så sjukt. Hur ska jag kunna ta mig bort från den här planeten? Jag får... Ja, sådär. Fast nu kommer jag ramla förhoppningsvis i vattnet. Nej! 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 Okej, okay. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon! Hurra! Crazy Croft! Det kommer garanterat mer, det här var skitcoolt. Hoppas ni gillar det, tumma gärna upp då i så fall och lämna en kommentar i kommentarsfältet under videon. Och prenumerera gärna på min kanal ifall ni inte redan gör det, så kommer det garanterat mer sånt här coolt. Brr, nu ska jag bara ta en paus här och fundera på livet och vad ska jag göra med mitt liv och så. Det här var helt sjukt.